Okej, hej allesammans och varmt välkomna tillbaka till en ny video. Innan vi börjar så vill jag bara flagga för att jag har PMS idag, så att en släng av självhat finns absolut med i bilden under dagens inspelning. Nej, men jag känner mig faktiskt sjukt ful och äcklig idag, men så är det ibland. Men med PMS så kommer inte bara självhat utan även aptit, det är ju en sak som är säker. Så det tänkte jag att vi skulle utnyttja idag. Så att vi kör en mukbang, vi käkar, vi myser, vi snackar. Kul! Jag har i alla fall beställt massa mat. Vi har sushi, mer sushi. Vi har även Mats. Och här har jag faktiskt beställt en ny burgare. Dipper. Det här blir bra. Jag måste försöka vända mitt humör nu, för att det är fan fredag. Jag ska på Ursäkta live ikväll. Du kan ju inte komma in med den här energin liksom. Så vi hoppas att den här mat- och pratstunden kan vända den här dagen. Okej, ska jag visa allt lite närmare kanske? Från sushi-stället så har vi alltså först bara vanliga klassiska lax nigiri. Och vi har också tempura roll. Det här är alltså en rulle med friterad räka. Och sen från Max så har jag som sagt beställt en burgare jag aldrig har testat förut. Det var någon typ av kycklingburgare med ost och jalapenos, I think. Typ cheesy jalapeno. Ja, så här ser den ut i alla fall. Den ser inte jätterolig ut så här vid första anblick. Ser inte ut som att det är en enda grönsak på liksom. Har de så glömt jalapenon eller? Okej, här är det i alla fall lite jalapeno. Vi får se helt enkelt om det blir en flipp eller flopp. Vanliga crispy fries. Kan ni fatta att jag har haft PT-timme innan det här också? Alltså ett under att jag tog mig dit, men det innebär alltså att jag är ännu mer hungrig nu. Crispy nuggets är det sista vi har. Alltså det här, som sagt, PMS. Men det här kommer bli så gott och bra. Och just det, jag har också dipsåsen såklart. Det här är sweet mustard och det här är green and garlic. Let's dig the fuck in. Nej men gud, vi har ännu en dipp. Lite smält cheddar. Ja, det här känns rätt idag i alla fall. Vi börjar med en nugget. Vad är det gott att doppa i då, tror jag? Green and garlic kanske. Mm. Okej, okay, ja. Mm. Jättebra, jättebra. Vi kör en liten lax nigiri. Tar alltid lite wasabi på. En tempura. Okej, jag måste smaka den här burgaren bara. Sen ska jag börja med frågor, jag lovar. Absolut inte min favorit, men absolut inte äcklig. Vad mycket som är äckligt på Max liksom. Men alltså den smakar inte så mycket. Alltså det var verkligen så här ost och kyckling. Jag har lite svårt för när det inte är liksom någon mer försör eller någon mer textur. Den här blev bara lite så här. Jag gillar ju deras spicy no chicken just av den anledningen att den fortfarande känns väldigt fräsch, för att det är liksom gurka och sallad och hej hopp. Den här kommer nog inte beställa igen tyvärr. Men låt oss se vad ni har undrat för något. Vi drar en liten scroll längst ner. Okej, första frågan. Vad är ditt största komplex? Vilken bra fråga en sån här dag. Nej, men gud, ska man säga sitt största komplex? Det finns väl en risk att folk som inte gillar den kommer liksom trycka på det. Men jag kan säga att vi alla har väl något typ av komplex. Det är väl liksom bara mänskligt. Och det kommer ju gå också beroende på hur man mår och vilka perioder man är i livet och lalala. Åldern spelar också jättemycket roll där. Jag hade jättemycket komplex tidigare som jag inte alls har idag. Och vice versa. Jag skulle nog säga att idag i den här åldern har jag typ mer komplex över min personlighet än vad jag har komplex över liksom hur jag ser ut och mitt utseende. Och med det menar jag att jag så här många gånger, men gud, är det klart liksom. Ibland kan jag liksom tvivla på mig själv och min personlighet. Och det är väl ett typ av komplex, antar jag. Och att jag ibland kan önska att jag kanske var lite mer
extrovert eller mer och spontan och äventyrlig och galen. Men det är man ju inte. Jag är ju lite så socialt awkward ibland. Så är jag. Men det är också så här, ja, vissa dagar är det skitjobbigt, andra dagar är jag bara så... This is me! Ja, jag vet. Alltså idag vet jag faktiskt inte vem jag är alls. Så att jag vet inte, ja. Gud, vad ska det bli av den här videon? Okej. Vem bjuder på första dejten? Ja, det kan han göra, eller? Med det sagt, jag har absolut inget problem med att göra det själv. Men man bara, det kan vara trevligt. Det är klart det underlättar om han får tummen ur först, liksom. Ding. Man gillar ju att bli utbjuden, va? Det har ju något. Sen har Emilia frågat, hur mår du? Som för övrigt är världens mysigaste fråga. Nu får vi ju tänka bort den här vidriga PMSen. Men hörni, vet ni, jag mår så jävla bra. Och ja, det är så kul att jag kan säga det egentligen. Men faktiskt, jag är så glad och typ stolt att jag verkligen kan säga det. Och faktiskt menar det nu. Jag mår... skitbra. Jag är liksom out on the other side nu. Och det trodde man ju typ inte skulle hända där i början. Men fan vad gött det är. När man faktiskt har kommit dit. Nu är det liksom me, myself and I. Ja, det är gött. Tänkte säga att det är inget som kan rubba mig nu, men... PMSen. Then keeps you grounded, let me tell you that. Hörni, den här delen av videon innehåller betald reklam för Nelly.com. För nu är ju hösten officiellt här, så därför har jag och Nelly gått ihop för att ge er lite inspo till årets höstgarderob helt enkelt. Man har ju lite separationsångest från sommaren, men man får tänka i och med ny årstid, nytt mode, nya outfits, nya looks, nya trender. Och det är ju faktiskt jäkligt skoj. Och höstmodet är ju faktiskt otroligt. Alltså kolla bara här, vad mycket fint jag ska visa. Och jag har också en rabattkod till er som lyder LIN25. Och den gör att ni kommer undan lite billigare när ni ska handla till eran höstgarderob. LIN25 ger er alltså 25% rabatt på allt Nelly by Nelly. Och koden är giltig till söndag den 18. Och förlåt, men hur starkt börjar vi? Alltså det här är sån jäkla LIN-outfit. Varför är inte de här byxorna mer hypade? Varför har ingen sagt till mig att de här finns på Nelly.com? Men jag menar, det här är min nya favoritbyxa. Så nice också med lite färg. Ja, för ni ser ju, jag brukar ju kunna hamna i den här färgskalan när det börjar bli lite kallare och höstigare. Men då är det nice att jag i alla fall har säkrat ett par byxor med lite färg. Så jäkla snygg färg till hösten också. Så nice passform också. Alltså de är liksom lite lägre, de är loose, baggy. Och så som jag brukar tänka är att om jag har en liten pösigare nederdel så brukar jag vilja ha något lite tajtare upp till. Och det är där den här perfekta bandå-toppen kommer in. Ni kanske ser att materialet är lite ribbat. Det känns sjukt lyxigt faktiskt. Man får liksom lite stadga. Det är ingenting som glider ner utan allt sitter på plats. Riktigt nice första outfit om ni frågar mig. Sen kommer jag också passa på att vara barbent nu. Sista tiden här man kan vara det utan att det blir alldeles för kallt. Så då har vi den här superfina kabelstickade klänningen. Och alltså sådana här brukar vara för korta på mig, men den här var verkligen helt perfekt. Alltså så himla fin och mysig, jag dör. Jag älskar ju sådana här outfits också där det bara krävs literally ett plagg och ett par skor. Och sen är man liksom out the door. Ja, man sparar jäkligt mycket tid. Alltså vänta, jag är så mysig. Och den här kommer jag ju verkligen bara gå runt i hemma också och mysa. När jag typ lagar mat, kanske tar ett glas rött. Alltså. Okej, och här är ett till tips på en otroligt fin stickad klänning som kommer passa perfekt nu i början av hösten. Vänta, den här var så fin. Gud vad jag gillade den här. Otrolig färg, så fin krage, lite större ärmar, perfekt längd. Nej men I love this. Det här är ju anledningen till att hösten inte känns så pjåkig ändå. Och alltså alla klänningar ni kan tänka er går ju så bra ihop med de här bootsen. Det här är ju alltså Nellys ikoniska boots, som jag får säga det själv. Väldigt bekväm klackhöjd också. De är absolut inte för höga utan de är väldigt bekväma och sköna att gå i. Också svinnice att fylla på höstgarderoben med lite basics. Så då har jag först det här linnet. En liten sån off-shoulder historia. Så den här linnen är ju så nice att ha i garderoben för att de går ju så bra till vardags, men det är också väldigt lätt att klä upp dem.
Här ser ni närmare på materialet. Superskönt mot kroppen. Där finns också en till färg som jag ska visa er snart. Men sen har jag också de här jeansen. Nej men de här är otroliga. Och man bara trendiga. Alltså lite lägre, raka. Kolla hur snygga är bak. Kolla, så kan man slänga på en sån här svinsnygg kavaj också. Hur nice. Helt perfekt ytterjacka när man är så här mellansäsonger typ. Så fin. Älskar de svarta knapparna också. Här ser ni linnet i den andra färgen. Alltså älskar den här gröna. Hur fin. Det här är alltså exakt samma linne fast i grönt. Gud, den här gröna var så snygg ihop med jeansfärgen. Och sen har jag ju också faktiskt kavajen i en till färg. Nämligen svart. Alltså vänta, jag är så impad av Nelly med de här ytterkavajerna. Alltså de känns så dyra. Hur snyggt. Alltså den här kavajen kan man ju ha till exakt allt. Alltså det här är bra grejer. Glöm inte koden LIN25 för guds skull. Sen tycker jag att vi avslutar med typ min favoritlook. Alltså det går inte att gå fel med en stickad tröja, en skinnkjol och ett par boots. Det här är också en av de skönaste stickade tröjorna jag haft på mig måste jag säga. Skinnkjolen var lite för stor på mig så där skulle jag rekommendera att ni går ner en size. Så därför har jag bara vikt upp ett varv här. Men det var typ snyggt. Men ja, koden LIN25 om ni vill shoppa eran höstgarderob till ett bättre pris. Tack Nelly.com för det här inslaget. Hur känns det att du ska bli faster igen? Har inte jag pratat om det här på YouTube? Jag kanske inte har gjort det. Min bror William och Jennifer ska ju få sitt andra barn nästa år. Och det känns ju hur bra som helst. Alltså att jag ska få bli faster till en till. Alltså va? Alltså i den här takten behöver jag ju inte skaffa några egna barn i alla fall. Nej men jag är bara så taggad och peppad och förväntas full och känner bara kärlek. Första barnet var ju lite av en smärre chock. Men nu känns det ju bara självklart. Och som sagt, att jag ska få en till att älska. Och det ska bli så spännande att få reda på kön också. Jag vet att Jennifer har sagt att hon har tänkt att inte ta reda på kön. Nu såg jag dock att hon la ut på sin story häromdagen att hon kommer göra det. Sen om de kommer dela med sig av det eller inte, det vet jag inte. Det gör de precis som de vill. Men tänk om det skulle bli en tjej. Jag är bara så tacksam att jag ska få bli fast igen. Är du redo att börja dejta igen? Självklart. Alltså vänta, det är det enda jag kommer göra i höst. Jag skojar. Nej men ja, absolut. Man kanske redan har smygstart, så vem vet. Nej, men alltså det... Jag kommer dejta höst. Askul ju. Jag insåg ju det att jag har typ aldrig aktivt dejtat förut. Så man bara, det är dags. Och jag försöker säga på dating som att absolut inte... Alltså en dejt behöver absolut inte bli någonting mer än bara en dejt. Men bara en dejt kan också vara jävligt trevligt. Det är väl jättebra bara att träffa nytt folk. Och liksom... Jag också som måste utmana min sociala förmåga ibland. Nej men jag tror att det är jättenyttigt att dejta. Man behöver inte se på det så jävla seriöst, tycker jag. Får du åldersnoja någon gång ibland? Vill typ höra att andra får det också. Nej, eller alltså är jag nyfyllda 23 år, det är ju ingenting. Men jag ser ju vart det kommer ifrån. För mig blir såna känslor och tankar lite mer påtagliga när jag är hemma i Gävle där jag kommer ifrån. För att det är ganska många i min ålder och typ så här folk jag gick i skolan med som har kanske börjat skaffat familj. Eller typ köpt hus. Och samma med min bror, han är ju liksom... ett år äldre än mig och väntar sitt andra barn och har hus och ett akvarium med fiskar liksom. Men sen så fort jag kommer hit igen så försvinner ju alla de känslorna och tankarna på en gång. Och det är väl det också som är så tacksamt med att bo här. Att alla kör ju verkligen sin egna grej och sitt egna race oavsett ålder. Jag upplever liksom inte att det finns samma mall här och samma ramar för vart man borde vara vid en viss ålder här. Folk går åt alla möjliga olika håll och det är ganska befriande. Gud, jag tyckte verkligen inte att den här burgaren var god. Jag märker att jag vill liksom inte ens äta mer av den. Det blir lite tråkigt, men då vet jag det till nästa gång att jag inte ska beställa den. Några planerade resor framåt.
Nej, tänkte jag säga, men det har jag ju. Jag ska åka till Paris i oktober för en av mina närmsta vänner, Carla, pluggar där. Så vi ska åka dit ett gäng tjejer och hälsa på Carla och också fira en av tjejerna som fyller år då. Så det kommer bli svinkul. Jag har ju bara varit i Paris när jag var yngre med mamma och pappa, så att jag har ju absolut inte tagit del av Paris som vuxen. Jag har alltid liksom druckit vin i Paris eller testat ut livet i Paris eller... Ni fattar. Det tror jag kommer bli jättekul. Sen så vill jag hinna till lägenheten i Spanien en tillgång också innan det blir för kallt där. Så det kommer jag försöka boka snart. Okej, det får bli en liten kortare mukbang den här gången. Sorry. Men gumman ska på galej. Det får ni faktiskt undan mig idag för att jag har PMS. Kul att se er en snabbis i alla fall. Jag hann ändå damma en del. Så ses vi snart igen. Puss!